Sådär, vad ska stå i rutan? Jag har någonting multiplicerat med minus 5 är lika med minus 40. Så jag vet då att det ska stå ett positivt tal här. Därför att ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal blir negativt. 5 gånger någonting ska bli 40. Det måste ju vara då 8 som ska stå i rutan. För 5 gånger 8 eller 8 gånger 5 är 40.